21 och 13 på ett företag. Arbetar man 35 timmar per vecka på en heltidstjänst, så det hela nu då. Så hela heltidstjänst är 35. Oftast är det 40, men i det här företaget det är 35 timmar som är heltid. Mm. Per vecka då. Hur många procent arbetar Lotta? Så ska vi titta för Lotta nu då. Lotta arbetar 28 timmar av 35. Det ska vi ha 28 dividerat med 35. Så har vi 0,8. Vi kan förenkla egentligen den här med 7. Med 7, med 7. Så får vi 4 femtedelar. Så, 20 där, 20 där. Så har vi 80, 100%. Så har vi 80%. Eller som jag har sagt, 28, 35 delar. Med min räknare så kommer jag 0,8. Det låter för mycket här. Och sen, jag ska ta bort den. Och sen multiplicerar man med 100%. Så får man 80% också. Det är också okej. Det är upp till er. Ska vi titta på B. Vem är det här? 42. Så har vi 40. Vem är det? Kelly. Inte Lotta. Kelly är 42. 35 delar. Och det är alltså mer än heltid. Vad är det här? Om vi är med 7 fortfarande. Med 7 så har vi 6. 5 delar. Med 20 där. Med 20. Så har vi 120. 100 delar. Då har vi 120%. Dividerar ni 42 med 35 med min räknare så får ni 1,2. Multiplicerar ni med den med 100% så får ni också 120%.